sjuk. Där. Yes. Hon fläskar i ryggen. Ja, vi vill hjälpa mig nu. Jag tror fisken vill ha grejer som går snabbt sida till sida. Så du inte hinner tänka efter utan bara gå på instinkt. Får jag nu? Det brände jag precis den här. Var det? Nej. Det var stort fast. Pilar. Den som gissar rätt sen på tittarfilmen kommer få det här som pris. Frågan. Mm. Ska du ställa frågan eller jag? Du. Okej. Okay. Hur många vasstrån finns det? Jag får inte säga vad jag är. Fan. Vilken tabbe. Jag menar Oskarshamn. Just det, vi är Oskarshamn. Kalmarsundsgäddorna hugger på rätt. Nu hade jag. Nej. Jag hade ens gjort. Nej. På lång lina. Det var ganska stor, såg vi det med. Ja, vänta, får se draget. Jaha, okej. Okay. När man är ute två kompisar så här så blir det ju mycket, mycket hetsande och skojande i båten. Men det är ju bara roligt. Och nu fiskar vi av den här viken ganska grundligt. Vi driftar längs med sidorna och gör även från, tar om driften fast från ett annat håll. I hopp om att det kan ge gädda då. Berätta lite om dagen, Johan. Det har varit helt fantastiskt fiske. Jag vet inte hur många vi har, om det är... Om det är tre eller fyra. Men vi hänger inte läpp för det. Nej, för fan. Speciellt inte du. En lite av Davids mentala coach kan man säga. Ska jag få en gädda också? Vill ni det? Och här tar vi en ny drift i samma vik, med den skillnaden att nu kommer vi från andra hållet. Och det är något man kan tänka på, att även om man kastat av en fläck eller en kant utan att få något, så kan det vara värt att ta om den fast från andra hållet. Och det är just en sån sak som kan avgöra ifall gäddan hugger eller inte. Och som vi ser så är det resultat på en gång, även om Johan råkar missa just de här. Nej. Såg du den eller? Nej. Vi tror det inte förrän den är i båten. Okay. Du kan inte bara säga att du har massa kontakter. Du har alltså satt på en slider. Fy fan! Tog du med dem? Jag lurade av lite. När vi satt i stugan så... Nej. Då skulle vi köra stora drag. Ja. Och hade vi inte tagit fram varsin femma? Jag har ju faktiskt filmbevis på din femma. Jag och David tänkte så här att... För att göra det lite roligare, ganska sekt fiske idag, måste vi spetsa till det lite mot varann. Så vi tar fram fem drag vi bara får använda under dagen. Tailbete. Nummer två, Buster Jerk. Brunnberg kan få representeras av en annan brunnberg. En Sibyl. Din startfemma.
fan vad du öser på. Vill du få en liten fisk? Stressfiske? Ja. Fiske i en kilos fisk, det är inga... Smack i backen! Sluta nu. Det är så dålig. Var det fisk? Ja. Nej. Jo. Det fjärde jag bränner nu. Det är helt sjukt. Tappat 4 fiskar på 6 kast. Kan man ha 2 spann? Byter man. Smakar en annan typ av spann. Nästan stor för att vara här. Ja. Ta dig fram vågsäck. Ja, Johan, hur tänkte du nu då? Nu flyttar vi på oss. Ja, vi söker av lite och ser om vi hittar någon fisk. Vi är kvar i samma vik. Ja, vi ligger kvar i samma vik. Ja. Testa, får byta lite drag kanske. Ja. Det var något helt annat. Vi fick ju inget kanten där vinden ligger på som mest egentligen. Nej, såg ju småfisk som var på. Det var väl det närmsta vi kom i gädda. Det är väl det som är teorin också. Precis. Berätta om teorin. Tänker, alltså berätta om vår teori, hur tänker vi? Vi tänker att där vinden har legat på med Pålands vind, de kanterna har drivit upp småfisk. Och gäddorna följer efter. Ja. Och står och med bra jaktlägen och norpar småfisk. Tror vi framförallt att vinden driver upp mat till småfisk? Ja, precis. Ja. Det är väl grundtanken. Ja. Och småfisken följer efter och där är gäddorna. Ja, det borde ju vara så. Man tycker det. Man har haft fel förut. Ja. Nej, man vet fan aldrig. Nej, man lär sig alltid något nytt. Nej, men de är fan riktigt sköna. De har ju typ störst hullingar av alla krokar. Och här smäller på en gädda. Den är förvisso liten, men vi tar en hel del fisk längs med kanten här. Och det är förmodligen beroende på att vinden är legat på här i 7-8-10 dagar. Och det har samlats mycket betesfisk i området, så det är nog därför de samlas på platser som denna. Här fiskar vi av kanten utanför viken vi precis var inne i. Och det står faktiskt en hel del fisk här med. Jag tänkte först att jag inbillade mig. Men sen såg jag ju virven också. Det var ganska rejäl virvel i och för sig. Yeah, I see it. Ah. Titta där. Ah, det.
ända in i vassen. Också, va, Johan? Ja, precis. På samma ställe. Ja. Det var inte de här stora vi pratade om. Han har tagit bra ändå. Jag tacklade precis om till en sån här Macchio. Och satte på en big tail istället. En grön. Jag har inte gjort så många kast med den innan jag fick den. Men stor var den inte. En sak som vi har observerat är att vi ofta har bra fiske där det är mycket svanar. Och det har skett så många gånger nu så jag tror inte längre att det är en slump. 10 grader. Och framförallt kanske när vi fiskar havsöring på våren. Ser man då betande svanar, svanar som simmar omkring med huvudet nere, så är det tecken på att det finns mycket käk där. Och jag tror att havsöringen gillar att gå och beta bland det där. Precis som att småfisken gör det. Och därmed lockar dit gäddor. Så jag tror inte att det är en slump att det är en massa svanar här. Vinden har legat på här i flera dagar. Trycker in en massa små krafs. Mm. Jag vet fan inte vad svanarna äter, men det är inte bara gräs eller? Jag vet inte. Det är ju fan 100 svanar i den här viken. Jag ska räkna kontakter idag. Nu har jag haft ett hugg, en efter. Nej, var inte så negativ. Negativ. Det är kul att räkna kontakter. Okej. Okay. Det är väl positivt. Okej. Okay. Att det hände något. Ja. Det var jäkligt fint. Alltså. Riktigt bra höjd på den. Ryggbred. Ryggbred etta. Oh, där hade jag en som vände. Så bara blixtra till vid draget. Så inte storlek. Så vi är ungefär så då. Den var fin. Det måste det ha varit. Jag tyckte den var rätt bra. Jag tyckte inte fenorna så stora, men kämpa är galet bra. Ja, nej, den var rätt stor faktiskt.
Jag tyckte han såg. Skönt jävla hugg. Ingen pardon. Nej, den bara klappar på.